Är det okej? Ja, jag tror det, men jag har lite ont i handen. Kom in! Hej, jag skulle vilja prata med dig om en sak. Okej, varsågod och sitt. Hej, vad vill du prata om? Jag såg Håkan putta ner Jonas från ett stup. Kom nu, Jonas. Håkan, jag behöver prata lite med dig. Okej. Vad vill du prata om? Lissa sa att du puttade ner Jonas för ett stup. Vad tror du håller på med? Jag fattar inte vad du pratar om. Jo, det tror jag. Jag har inte gjort något. Varför frågar du? Det borde du veta själv. Hallå, varför kollar alla på mig så konstigt i klassrummet? Jag vet inte, varför frågar du mig? Okej. Vet du varför alla stirrar så konstigt på mig i klassrummet? Melissa har sagt till rektorn och rektorn berättade för oss. Okej. Okay. Så du borde veta. Hej. Hej. Jag vet vad som hände med Jonas. Alltså att han halkade ner för stupet. Okej, okay, då går vi till rektorn. Hej. Hej, vi skulle vilja prata med dig. Okej, okay, varsågod och sitt. Tack. Håkan puttade aldrig ner Jonas från stupet, utan Jonas halkade. Okej, okay, men vad var det som hände då? Det är sant. Han halkade ner för stupet. Du kan fråga han. Ja, det är ju väldigt allvarligt det du säger. Nu måste jag ju kolla med Jonas vad som egentligen händer, om detta stämmer. Ja, ni kan gå. Tack. Du Jonas, är det sant att de inte puttar ner dig för stupet? Ja, där är jag halkar ner. Okej, okay. Men hur är det nu då? Ja, det gör lite ont. Och okay. Så. Men det blir bättre? Ja. Okej, okay, men du får det så bra.